Om. Om. Om jag går för det, då betyder det en hel drös med saker. Nu ska jag prata om en tanke jag har haft de sista 2 månaderna. En tanke som blir mer och mer stark. Den blir så stark så att den har börjat tagit över allt jag gör. Men den har också vänt på hela mitt tankesätt. Den har vänt på allt som betyder någonting. Och den har vänt på allt som finns i min omgivning. Både som tidigare, sånt jag plockar bort, sånt som finns kvar. Men också sånt som jag har sett kan finnas i min omgivning. Men om jag går för den här tanken, då betyder det att jag kommer vända ryggen till allt. Och då menar jag allt. Det betyder att allt det som jag har varit så rädd för, det kommer nu att bli en verklighet. Och den rädslan jag bär med mig i allt det här, den måste jag släppa. Och bara gå för det. Så om jag går för det som jag tänker att jag ska gå för, då betyder det att allting som någonsin har betytt något för mig, det kommer jag att stänga ute. Och så kommer jag bara ha en enda tanke i huvudet. Och ju mer tiden går, ju längre jag kommer och ju mer jag inser att det som jag i mitt hjärta har gått och väntat på inte kommer, ju mer blir den här tanken om starkare. Och ju mer jag tänker tanken, ju mer verklig blir den. Ju mer nödvändig blir den. Och ju mer nödvändig den blir, ju mer inser jag att den här tanken, den här tanken, det är dit jag har varit på väg hela tiden. Jag säger ofta, vi måste ta våra beslut. Vi måste titta vad hjärtat säger. Och sen när vi har bestämt oss för vad hjärtat tycker, alltså vad vi själva känner, tycker och vad vi känner är rätt för oss, sen kan vi gå upp till huvudet och då kan vi vara logiska och ta våra beslut i samklang med vad hjärtat säger. Det är lite så det är just nu. Det är lite så det har varit ganska lång tid. Och det betyder att om jag går för det som jag tänker, då kommer det bli så mycket ändringar. Och jag kommer varken se åt höger eller åt vänster eller bakom mig. Jag kommer enkomma se framför mig. Och då finns det inget annat. Då kommer jag bli en av de där aspergerna som bara har en sak i sikte. En enda sak. Och nu till rädslan. Rädslan ligger inte att göra det, för det vet jag att jag kan. Rädslan ligger inte i att, så som den gjorde för ett tag sedan, att mista en massa människor, en massa saker, eller tron på vad man drömde om, vad man ville ha och hela biten. Nej, den känslan finns inte längre kvar i mig. Jag har inte längre den rädslan. Och rädslan ligger inte i
vad folk och fä ska tycka och tänka. För nu ska jag vara riktigt, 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 riktigt. Så här ärlig har jag nog aldrig varit. Även fast jag är en extremt ärlig person. Det skiter jag fullkomligt i. Det är till och med roligt att säga det. Jag ska säga det en gång till bara för att det är roligt. Det skiter jag fullkomligt i. För det bekommer inte mig vad du eller den eller det eller dem eller då tycker. För vi lever alla våra egna liv. Och kan vi vara klara i hjärtat med vad vi vill, vad vi känner, vad vi tycker, vad vi tänker själva. Om oss själva och hur vi vill bli sedda. Då kommer det att lösas i slutändan. Och oavsett vem du än är som hör och lyssnar, så borde du precis lika mycket som jag veta att haters, följare som inte tycker om, alla de där nej-sägerserna, alla de där människorna som har lite mer vetskap, lite mer kunskap, tycker de själva. De kommer att fortsätta finnas där. De kommer fortsätta vara emot allt det där. Måste jag vrida lite på min rullstol låter. Allt det där kommer de att fortsätta vara emot. För har de fått för sig att de inte tycker om dig, då kommer de fortsätta inte tycka om dig. Och vet du, det är ingen idé att lägga ner energi på sådana människor. Det är ingen idé att lägga ner energi på människor överhuvudtaget. Jag är en sån här människa som testar. Jag testar allt. Och jag testar alla. Och när jag har gjort det och när jag har fått ett resultat, då vet jag också vad jag står i frågan om andra människor. Och de saker som jag har testat sista veckorna, de har gett mig såna svar. Så om jag går för det jag vill gå för, då kommer jag inte titta åt höger eller vänster eller bakom. Jag kommer att titta framåt. Vad betyder då det? Jo, det betyder att jag släpper allt. Och då menar jag allt. Och då finns det bara en sak. Och det är att göra det jag tror på. Och det har en massa innebörder som jag inte tänker prata om här. Men jag kan säga så här mycket. Jag sa tidigare i mitt liv, nu ska jag vända på mig igen och min rullstol låter fortfarande. De har försökt att göra något åt det, men de har inte lyckats. Men det betyder att allt det där jag sa en gång i tiden när jag bodde i Klintehamn. Tycker inte om människor som trampar på tår. Tycker inte om människor som bara utnyttjar. Jag ska ta tillbaka det. Jag ska ta tillbaka det. Och nu tänker jag på framförallt specifikt en person. Det finns många personer som gör likadant, men jag tänker på en person. Jag har ändrat helt tyck och tänk i den här frågan. För det var aldrig frågan om att trampa på tår. Det var aldrig frågan om att bara ta vad man vill ha för att tjäna för sin egen vinnings skull. Det handlade aldrig om det. Det handlade aldrig om det. Det handlade om samma sak som jag just nu själv går igenom. Det handlade om att man är så säker på sig själv och vad man vill och vad man ska någonstans. Så man tar inte hänsyn till alla nej-sägers, alla haters, alla dem som inte tycker och tänker likadant. Man tar bara hänsyn till en sak. Och det är sin egen mission över vad man har försatt sig att göra. För man vet att i slutändan så kommer det att hjälpa så många människor. Tycker du om att sälja? Förmodligen kommer du att svara nej när jag frågar den här frågan. Jag är ganska säker på det, för 99% av människorna gör det. Men då frågar jag så här. Om du har ätit mat på en god restaurang och
Det är en restaurang som du bara känner att den måste jag berätta om. Och så gör du det till någon du känner eller någon du träffar. Och några dagar senare så går den personen dit och äter. Då har ju du gjort precis det. Då har ju du försäljt en idé eller en tanke på någonting som du tycker är bra. Du har förmedlat en försäljning helt enkelt. Och det är lite så det är i livet. Jag har aldrig förstått hur jag ska kunna sälja. Men det är ju inte det jag gör. Jag säljer ju inte. Jag delar ju en tanke, en känsla. Och den känslan man delar när man har gått på en bra bio eller när man har varit och ätit på en god restaurang. Du vet den där goda sushi-biten som jag absolut inte kan låta bli. När det blir så där gott syrligt i munnen. Och fisken som bara smälter ihop med sushi-riset. Jag skulle kunna fortsätta. Och jag garanterar dig att du skulle bli så sugen om du inte redan är det på sushi när jag är klar. Men det handlar inte om att jag försöker ge dig en sushi-bit. Det handlar om att jag försöker ge dig en känsla. Och känslan jag ger dig, det är den känslan jag vill att du ska ha med dig när du går härifrån. Och så lite är det när jag säger om. Om jag bestämmer mig för att nu är det dags, då går jag. Och jag kommer att gå. Jag kommer inte titta åt höger. Och jag kommer inte titta åt vänster. Och jag kommer definitivt inte titta bakom mig. Jag har kommit till den delen i mitt liv när det inte längre finns något stopp. Jag har kommit till den delen i mitt liv när jag längre inte tar hänsyn till de känslor jag bar med mig innan jag gick in i det här. Jag har kommit till den delen i mitt liv när jag inte längre ber, när jag inte längre förmedlar, när jag inte längre har lust. Men jag går tillbaka till att be. Jag har kommit till den delen i mitt liv när jag inte längre ber om att få vara till. Att när jag inte längre ber om att få finnas till. Att när jag inte längre ber om att få bli hörd. Eller när jag inte längre ber om att få vara synlig. Jag har kommit till den delen av mitt liv när jag skiter i vilket. För jag har bara en sak i mitt huvud. Så om jag tar mitt slutgiltiga beslut och jag bestämmer mig för att gå dit jag är på väg, då finns det inte längre någonstans där jag tittar åt höger eller åt vänster eller bakom mig. Och de människor som har funnits åt höger, åt vänster eller bakom mig, de kommer inte längre finnas där. Och då spelar det ingen roll om du lärde känna mig för 5 minuter sedan, för 2 dagar sedan, för 3 veckor sedan, för 1 år sedan, för 10 år sedan, för 20 år sedan eller för 51 år sedan. Spelar ingen roll. För om jag bestämmer mig för att nu är det dags att släppa allt och gå, då går jag. Jag spelade inte in den här podcasten för att jag ville förmedla det till dig. Lite kul var det dock. Jag spelade in den här podcasten för min egen skull. För jag behöver ta ett beslut. Och det beslutet behöver vara grundat i vad jag känner i hjärtat. Och hunden som satt på spiken, den historien har jag släppt ut vid några tillfällen. Den är nu min värld i det läget där den bara skriker. Jag har väntat tillräckligt. Och för att vara riktigt ärlig, vill man inte så behöver man inte.
Jag vet vad jag vill. Och jag vet vad jag ska. Och jag vet vilka löften jag har gett mig själv. Och nu är det dags att gå. Så nu är det inte om längre. Nu är det, vi kanske ses någon gång. För nu går jag.